their sons. Oh. Yeah, the rich and their son. Oh.现在也要给你拿澳门的路。 有五个，不知道他不一样。好，这个人。你这个干啥子讲？哦，你啥意思？哦，这不会讲，我上班。哦，好。 可以啊，现在不错。人家在。哦。好了，我那天。干活。啊，我在。就跟他们比。好。
是雅各。Vilket år var det man sprang ungdomskampen? Var det 75 år? Ja, fan var det. Det var 75. Ja, eller har vi ju på det? Nej. Ja, det var vi ett rätt bra gäng här uppe, rätt upp där, va? Ja. Alltså Svensson och Frido, ja. Agne, Thomas. Nöjde och häverintar. Häverintar hette det. Ja, det känner jag en gång hette det. Eller hon är osjö. Ja, det kan vara. Agne. Jag kan inte ihåg gammal Lasse. Lasse Sörensson. Det är roligt med på hemmaplan, ja. Se bilderna. Det är det. På hemmaplan. Mm. Det är nästan roligare med sin danska. Visst, det är roligt. Och Thomas Jan. Vad var det? Det är alltid ägst och sunda, ja, eller? Det är det. Ja, har du kört det i alla fall? Ja, det är det. Jag körde 20 år. Ja. Det här känner jag igen, men vad är det? Karlstad. Jaha. Till Massen. Ja, det är Kalanka-finalen. Jaha. Han vann den. Nej. Ja, det var försöket kanske då. Det blev väl fyra. Ja. Men det var försök på 100 man. Ja, det är väl. Det är 1000. 1000 du springer. Ja. Försöken. Ja, det är tufft program. Fina försöket. Det är finalen då. Ja, det är det, ja. Ja, jävla hårt. Ja.
verksamhet på finalen då. Vilket program. Jag är tuff och så unga killar kör på besök då. Men det var ändå emellan då. Dagen efter. Ja. Oj, det är så glas det här. Det är Margito. Oj, vilka Margito. Ja. Jaha, då måste jag berätta för när jag kommer ner till vinsten. Sexa blev han. Jaha. Det är stafettlaget. Var med det? Ja. Det är 1600. Jaha, det är Sammy Vannor här. Ja, stafettlaget. Ja. Mm. Det känner jag igen, henne från Uppsala. Jag tror Mats var så småningom i de flaskor. Folk har sjukt. Ja, för det var det. Han har haft sig. Ja. Ja, det är den största framgången steg för sig på hatt på ungdomssidan. Sen nog i SM och andra år. Det är ju många medaljer. Det här är Mats då, med en trea här då. Jag ser inte han är här som kunde tala om. Jag har glömt av honom ätet innan han var hos mig. Han får mäla honom, men det här blir ju rätt så bra. Jag ser det liksom. Ja, just det. Nu släpper han. Still while I can.